För mig är inte det någon jävla semester. Nej, jag förstår det. Du, får vi betalt för igår? Ja. Får vi? Okej. Får vi se de där pengarna då? Jag kan gå direkt till bankomaten ifall du vill. Ja, bra. Tack. Ja, bra. Bra. Det är skitbra alltså, om vi får betalt. Det har vi aldrig fått tidigare, för Åke har sagt att det inte nu har kommit upp på plussen på något vis. Alltså nu har Åke varit borta över en timme. Okej. Det var sista gången jag spelade det jävla bandet. Mats Gabriel. Vad han hette då? Stackar. Undrar vart Åke tog vägen igen. För mig är det uppenbart att vi har att göra med en första klassens charlatan. Charlatan, bedragare, kvacksalvare, en som bluffar. Mm. Charlatan. Nej, kom igen nu killar. Nu kör vi. Nu glömmer vi Åke. Ja, vilken charlatan. Ja. Ja, men... Hur alltså, gör vi? Han bluffade igår alltså. Hur gör vi med Åke nu då? Jag kan säga så här. Vilken Åke? Ja, så. Ja. Halli, hallå grabbar! Tjenare! Du, vi har faktiskt glömt dig. Va? Har ni glömt mig? Ja, det har vi gjort faktiskt. Har ni glömt de här också? Men va? Ja. Nej. Är det våra skivor? Thomas Fonger på Hawaii. Vilken charmör. Var hos mig så mjuk, så varm, så fin. Minnet vägrar envist att försvinna. Av den underbara Angelin. Hon flyttar hit från andra sidan vattnet. Hon var bäst i stan. Ut från listan åker Kellys med När ditt hjärta slår för någon, Wahlströms med Lovar och svär och Blackjack med Sommarflickor. Och Lundqvists Men jag kommer alltid att minnas dig. Och nya utmanare den här veckan är nämligen Drifters med Om du vill ha mig. Slutligen, hur ser dina drömmar ut? Jag ser det som ett etablerat dansband med minst en listetta på Svensktoppen inom, säg, 3 år. Och då även en försäljning av skivan på en sisådär 30-40 000 exemplar. 30-40 000, det är väl... Det är platina, ja. Drömmen, det är väl att de kommer att börja spela mer dansbandsmusik på de stora kanalerna som ZTV och MTV. Och gör de det, då ska vi se till att vara där med de stora grabbarna. U2 och Bon Jovi och Rolling Stones. Jag tror det kan bli så. En sista fråga. Vad har du för drömmar? Ja, jag brukar drömma att jag står ensam mitt ute på ett fält. Eller det är inte ett fält utan mer som en slags myr. För det är vatten.
Och i vattnet så ligger det en massa fiskar. Och de har någon slags flaggmönster på sig. Och de ropar och skrattar och ja, det låter som att de har kul. Det är en dröm jag brukar ha. Vad tror du att den drömmen betyder? Ja. Ingen aning. Jag ser livet och karriären som en lång, lång backe. Som man måste kämpa sig upp för. Och jag tänker inte ge mig för jag har nått toppen. Så är det bara. Sån är jag. Vänta! Bra jobbat! Packar vi upp. Vad